Hej och välkomna till superjulen från oss här på Mediabyrån, som bland annat heter Jul i fara. Det här kommer vara en julhistoria i 24 delar som bland annat kommer ta oss runt hela New York. Ja, en väldigt, enligt mig själv, väldigt spännande historia. Nu möts vi för sista gången. Inte idag, det hedervirkade psycho.